Okej, så. Här är en väldigt lämplig sak att säga precis efter att någon har blivit mördad. Sverige har aldrig varit tryggare än vad det är nu. Jag upprepar, Sverige har aldrig varit tryggare än vad det är nu. Ja. Det är intressant att du säger att Sverige är tryggare nu än vad det någonsin har varit tidigare. Med tanke på att brottsligheten i samhället bara ökar. Fast vad fan vet jag? Jag menar, min källa är ju bara en journalist som arbetat på Uppdrag granskning som ringde till Brottsförebyggande rådet och frågade för att han inte tycker om att du sprider felaktigheter i din video, Magnus. Det Betnér gör i sin video är precis samma sak som vår kära massmedia. Påpeka att våldet i Sverige minskar. Så när en kvinna och hennes son blir brutalt mördade mitt på dagen av en asylsökande från Afrika är alltså massmedias reaktion att försöka skönmåla situationen. Bara för att förövaren är svart. För, tänk efter, hade någon jävla tidning i Sverige fått för sig att skriva såna där saker efter Breiviks attentat? Vi vet att det är beklagligt, men det sker faktiskt inte så många högerextrema massmord alls längre. Våldet i samhället har gått ner generellt. Norden har aldrig varit tryggare. Så var inte rädda. Varför gjorde inte Betnér en sån video efter terrorattackerna i Norge? Tänk dig att du är anhörig till de mördade och du går in på DN och möts av de här rubrikerna. Rädsla på asylboendet efter knivattacken. Trots allt så har det dödliga våldet minskat. Den misstänkte mördaren har livshotande skador. Fokusen har alltså förflyttats från offrena och deras anhöriga till de stackars invandrarna. Som vi absolut inte får dra över en och samma kam. Det är det viktiga här. Att inte dra folk över en och samma kam. För de som har dött är ju redan döda. De kan inte bli rasister. Därför är de oviktiga. Det viktiga är att de som överlever, det vill säga Sveriges befolkning, inte blir rasister. För rasist är det absolut värsta man kan vara. Det är inte mördare. Det är rasist. Jag är mycket medveten om att majoriteten av Sveriges invandrare inte är kriminella. Jag har läst Brås rapport. Jag är också medveten om att ifall Sveriges invandringspolitik hade varit mer ansvarsfull så hade det här mordet helt enkelt inte hänt. Jag ska förklara några fel i systemet. Nummer 1. Personen hade redan uppehållstillstånd i Italien. Han hade alltså redan asyl. Så när han kom till Sverige kom han inte hit som asylsökande. Han kom hit som lyxsökande. Något som vi har fått se en hel del exempel på det senaste året. Nummer 2. Personen hade fått avslag på sin ansökan om uppehållstillstånd 2 gånger. Han borde ha blivit tvångsutvisad den första gången. Han borde inte ha fått chansen att söka en gång till. Men så gör vi inte här i Sverige. Nummer 3. Personen kommer från ett land där det inte ens är krig. Ändå har Migrationsverket beslutat för några år sedan att alla som kommer till Sverige från Eritrea ska få garanterat uppehållstillstånd. Oavsett om de har skyddsskäl eller inte. Är Eritrea ett trevligt land att bo i? Nej. Troligtvis inte. Det är en diktatur. Men jag ser ändå inte poängen i att blint ge ut uppehållstillstånd till precis vartenda människa som ansöker därifrån. Speciellt med tanke på att Sverige, för det första, har den absolut största invandringen i förhållande till befolkningen i hela Europa. Och för det andra, borde prioritera asylflyktingar som flyr från Islamiska staten nere i Syrien. Men inte ens alla de borde få garanterat uppehållstillstånd. Med tanke på att vissa av de som ansöker är krigsförbrytare och islamistiska terrorister. Som man sedan inte kan utvisa eftersom de riskerar dödsstraff eller tortyr i sitt hemland. På grund av brotten de har begått i sitt hemland. Så med tanke på att Migrationsverket har beslutat att ingen får utvisas till Eritrea. Så finns det alltså en möjlighet att den här mördaren kommer få stanna kvar i Sverige. I alla fall om italienska myndigheter bestämmer sig för att upphäva hans uppehållstillstånd.
vilket de har all anledning i världen att göra. Man får inte utvisa någon till en diktatur, för det strider väl mot någon kärringlag om mänskliga rättigheter som EU har hittat på. Vilket är väldigt intressant, för det verkar inte finnas någon som tänker på svenska medborgares mänskliga rättighet att få leva i ett land som inte tar emot precis vilka rövhål som helst. Rövhål som förstör livet för alla medborgare som bor här, vare sig de är vita eller svarta. Jag menar, tänk efter. Att anstränga sig för att behålla mördare och terrorister och våldtäktsmän hjälper knappast invandrares rykte som helhet. Migrationsverket kan i allra högsta grad ses som en korrupt myndighet. Ivar Arpi gjorde en väldigt bra granskning som visade vilket kaos det är som pågår där. Om någon saknar ID-handlingar eller har falska ID-handlingar så gör det ingen skillnad för deras ansökan. Uppdraget är att man ska ta emot så många som möjligt på så kort tid som möjligt. Och det finns ingen tid att göra ordentliga kontroller eftersom det helt enkelt inte finns resurser. Troligtvis för att invandringen är så stor att de helt enkelt inte har råd. Folk som redan har uppehållstillstånd i annat land får ändå uppehållstillstånd i Sverige. Folk som pratar med London-accent och uppenbarligen har bott i England i flera år får uppehållstillstånd i Sverige. Och så vidare, så vidare. Läs gärna hela artikeln. Den är chockerande. Jag vill att du tar dig tiden och tänker igenom två saker. Nummer ett. Är det här en hållbar invandringspolitik? Nummer två. Varför ska jag fortsätta rösta på dem som har gjort såna här absurda regelverk möjliga? Trots allt så är det inte invandrare man ska vara arg på. Det är våra svenska politiker. Det är de som skapar systemet. Invandrare utnyttjar inte systemet. De nyttjar det bara. Det är så här vårt system ser ut. Tack vare hur Sverige röstar. Och jag säger inte att du ska rösta på SD som om det vore någon slags magisk lösning på det hela. Du skulle lika gärna som väljare kunna ställa högre krav på dina politiker, oavsett ifall du tillhör Socialdemokraterna eller Moderaterna. Jag tycker det har varit ganska kul ifall alla röster nästa val är blanka. 100% av Sveriges befolkning röstar blankt för att säga fuck you, jag vill ha direkt demokrati istället. Jag vill inte att du tänker i korkade tankebanor som alla negrer är likadana. Brås rapport om invandrarkriminalitet visar att medan det finns en viss överrepresentation i kriminalitet så är ändå runt 90% av alla invandrare inte kriminella. Varför ska vi låtsas som att det inte finns en skillnad mellan bra invandrare och dåliga invandrare? Sveriges invandringspolitik borde värna om de förföljda. Inte de som förföljer, de som skadar. Varför ska den här kvinnan med läkarutbildning bli utvisad medan en mördare inte blir det? Sverige är ett sjukt land. Och sjukdomen heter politisk korrekthet.